Og som barn I en så lampe spalte mer. Jeg tenker jeg skulle lykke mye og glemme det. Hver vil ikke ha IT? Ja. Det är väldigt spännande där och sälja till att nu börjar man på en process som vånande kommer att få stora positiva avskan för färger och föringar. Stora oppgjøringen til fullveldesamgongen om Altamåte og samrøyengarna ved danske stjøtnene om en selvstyrets tilgang for ferger. Fuldt ansvar som suveræn stat også fuldt ansvar for egen økonomi, for egen administration, for egen politik. Jeg halde som halvt vi kunne sige, at disse samrøyengarna fullstændig af missetninger her. Alt det som landstyret hever til føringen og udsigt, det helder ikke. Det så lengt I mellem år og gjerer her, at landstyret åtte affære fra eia blitzvilja. Men institusjåføringen om en leilige skiftestøy vinner ikke fremme. Derner setter nu føtter I spændende. Det indebærer, som Danmark ser det, at det bedste, og det er vores holdning, vil være en overgangsordning på 3 til 4 år. Avlysta folkeatkvavan og fullvelden var landstyrre samgångene Dikker Schmeiter. Steve avlegist. Tjåvaldesflokkeren og folkeflokkeren gjør det sett seg så glæselig mål, orska og ikke langere vil stå sammen. Og Ola søker 2002 kravte Løkmøver Anfen Karlsberg, tredje lese ombering, 4 æromeiende lesere brev, og I tjåvaldesmøveren Torbjørn Jakobsen har skrivet. Og nu samgången stod på spil, bakka I tjåvaldestingmøveren. Og I januar 2003 var missalit rast av landstyresmannen av Folkeflosjen og Fiskevinnamalon, Jørgen Niklasen. Og I svarare sinnestrørsle sanna igjen at han har tapt. Stort etter karte Løkmøver landstyreskvinnerne og I Mentamalon, Anles Bjørskamer og Tjåvaldesflosjen fra. Åpestrøy valgte I nå mellom store samgång og flokkene. Og ta I Tjåvaldesflokkeren seitne krav til at Løkmøver leie fra seg, var det samstundes mønnestingeren og I fullveldet samgången gav seg sjølven. Ta I Løkmøver ikke hever en marelot 18-4, så hever han bare 8-0 og til å legge fra seg. Storbrøyting sast I ungdomsmettanen I Farjon fyrst under 20-aldene. Tonleggafestivalene somrene skunda under et nytt luftstølsråd. G-festivalen I Gøte byrjar I Smavon I 2002, men vekser seg overståren etter favonåren. Færre I tåka. Det godt. Kroppen for som anta og alt det der. Det det beste, det vil jeg si. Fruktslett og det som man bruker for det. En så I Utlanden leita føreskjør ungdommer av festival vid teltet, av ballast og njóta tonleitjen og takk over vekkren. Vi har et avverst og et vekkert og spennende land som vi kunne vise av, og vi har en pennavui, og vi har godt sommer, så at det alt som teller. Og brått festivaler om Atlantet. Sommerfestivalen I Klaksvik som begynner I 2004 drever I større mån enn G-festivaler enn de tilkomne tilsøg. Snackar om helt stor nøvn, kan du si om hver kommer å spille? Ja, vi vet at det Brian McFadden vil her fyrtjekvalde, og at Shaker Stevens og Anna Linnet vil lærerkvalde, og det vil også flere nøvn. Stundon etnast av få av voyagetnarbolkar og sangarar I å spela. Navnfremaste gesteren av Ötlon spalte I av Torsvøtle et vekkor sommarkvöld I 2012. You hung up your red coat and you let down your gun.
You know the war you fought wasn't too much fun, and the future you're giving me holds nothing foregone. I've no wish to be living 60 years on. Ta voru 30 bølgar. 120 løg spalt, og 130 tonlagarar brentu alle for å slippe standa paddelen i Norrlandhusen her og i kvöld. 6 bølgar standa nu etter å vele, best ein for å sikra. Ein så i kappingen 2 år framanuntan det en bølger som hever røter i gråd omkvarvlande gøte, og i verre dømter av minna. God Første gesturen Jokon Andreas Brunne som spiller trommor. Han fullföringar. Så det Nils Jakob Jokvanstove, han bassspelare og han 20 år gammal. 3 gesturen Jesen og i vøkre brillen, han spiller ljónbor, han Knut. Og atre en brille med over Torfen Jakobsson, han gitarspelare i bassen. Herda Sankaron, han Olav Hansen, og han 22 år gammal. Brøverne Torfener og Olav Jakobsson, Abbasiner Iskjaran Jakob Hansen, og Oddamenn og i geston. Torfener Iskjer og Olavur smujar løyene. Tannlegalig vi gauar vinslov. Hoksa løyga og til just positiv for tillings. Så det ganske en spesielle kemier med tekbara paddelen? Ja, det det. Tonleikeren til Geston, som bare hava 1 år bætje som bolker, sveimante rocker. Ta kom bara akkurat som ur en kjallare knapplega. Og først for jeg hørte så det var øyelig imponerende. Det var så mye vel utviklet uttrykk. Og jeg halte den fløven som tar gjørt og loksens finko av skaftet som borte fra toften og i midtelen finner det beste rockfløvene som utkjønner i fargen. Torfen skriver förska texter och tar hade det drömme svime esoteriska Radiohead som bär tar som är helt speciellt. Tar rakt och något helt så unikt förrest. Hua, nastan messande falsettrøtten av sangarnon Olav Jakobsine, var egvelig kjent, og veit i geston ein serstakkan samleika. Olav Jakobsson bor nu i Berlin, og hever tonleikjen som sitt yrke. Mest samstarvar han vid franska tonlistamannen Jan Tiersen. Jeg halte at vokalen kommer er rettelig inspireret av klassisk tonleikjen, eller klassisk melodium till att lokalen är rättliga. Han är skälja poppet och han är skälja för nek folk är han relja ofängande och ganska strävande till tror jag. Stånd fröje och sent
annars det sort fra tonlek fra de främst någon som Jeff Buckley sanger som synger attliga högt och jag vill attliga högt. Jeff Buckley, Tom York och Nina Simone. Carl Sverrisson, inte minst, avskrev med Negv. Han sanger förskon. Det var fick i störan vi blåste ur. Från Enek till Enek. Fullständiga okänter för en månad sedan och där är det finalen i förra 2003 som satte bollen. Vad ser man av det? Alex Harlem. Ja, närvarande tandläkare som var till och i akkurat här som vi där plötsligt. Och i Göte eller i Lorvik och Tarsson skriver i texter som tog känt i attrö hvis du hukte ut genom där. Alltid att naturen ser större parster och kan människor då göra. Det handlar om. Man är bara en kanal för anslagsstöd. Rock-tonlager och pop-tonlager. Vi blandar samman med något så klassiska elementen alltid. Tar designa och allt. Det var inte jam-tonlager eller man jammar sig fram till LA. Så jag sa det var ganska arbete, men det var stort allt var precis och allt var konstruerat och designat så det var så stilfullt som görligt. Och det är det som gav dem det sound och så där helst. Det är inte ofta så att gäster är av paddlet så är helt allmänt. Är det något att alla förstår vi? Ja. Det bara början. Springerbrettet? Ja. Vad tror du? Du är så pratar du sammen? Nej, det är faktiskt. Tiante og alvarskjemmer. Såleis monomang minnast manningen av i geston. Jag får mig hemma och kappa som det och spela 15 minuter i rummet. Innan det gav till just att tala kan. På att det som säljer salen. Du fikk vadla åri av damon, eller tog han selder nekka brås, ta et stio av paddel. Jag är inte Torfensmuls, men jag säger Olavsmuls, det har vi. Men Torfen har också smuls. Jag ska spela tandlök. Så det här är allvarligt, eller hur? Så det här är en uppbyrt. Att göra det. Jag hade också man upptäckt att brukar såna gav så gott som gör det. Hvis vi snackar om seriösa baskar så var det tar mest allvarsom. Här skulle näck till att få smul från den paddel. Tandläkare här. Stäger i en till början. Ja, alltså jag hade känt för jag blir rättliga farmaster. Det var inte något tillvita image att du är inte löjt att smilast och så det var bara jag vet inte vad det är helt var bara personligheten alltså och bulken var bara vi var bara så lätt. Det har tagit sig natui er boje etter første og einaste gestur fløvene. Hon kom loksens i 2006. Borstor fra Toftenon nevntes hon.
Chester hadde årene fra 2003 til 2006 konserter i Førjøen, Danmark og Islande, men av de limene i bøtjen om bosettes i Imson London, og som fralei gjør det stedet avgjørende av måle om tånestallet og kausene kom støyer i. Just the way in frost along Det var sin mest av utsändning om listerliga hur man skulle fortsätta i Baltikum. Och tog jag oss ut. Helt och titta att titta klar till ett eventuellt kökkenbrott. Tavet vi spelar akkurat handlag och Jans och Gans gör det. Och vi ska spela för folk. Annar spennande bøkker i prifärjarfinalen i 2003 var havnabøkkeren Deja Vu. Flere metto at han får vinna. Bo var og eisne etterklammen i Islande. Det er Kael Keppe, vi reklamerer for Deja Vu har spill av Torstein i Keflavik. 8 mennene i Deja Vu var Floven Vitere og Lukas Olsen som skriver av Sanchenar og Sunko. Balkeren arbeider lanche ved Ankarfløvene som kom i 2005, men som framveges høgt i metton. Högt ambitionsnivå och så näkar goda typer i Baltikum som bäd ut väl att skriva sanger och inte minst i flowen en fantastiska sångare så ser mest att goda sångare alltså och det som jag helt ganska den allra bästa i Horst då inne. Ja, är skott. Så kommer bara lägga det. Tonläggaren har allt att säga för mig. Jag följer till det ena som jag har näkat. Visa att det är dåligt. Og utan tonlæg så heter det sikkert veldig en annen vei som jeg tykker langere og så er funnet tonlæg. Det är inte rocker i den banken, det är inte kantor i den, det är så öliga mjuker banken, på en virkelig läckra mat, var de ordentligt väl. Jag minns att Niklas satt arbetet om han ringde sig, du måste komma mixa det här, jag kan inte, du får diska det här. I wonder if it was okay if we could hang a poster on your wall. Not the windows. The wall there. Så helt det så är det ju så är det spel så vet du. Det var tack då. You're leaving me to soul. Can't you see that you're disturbing my mind? And all I ask of you is please love me too. Let me show you how I feel. I
Det är en flow som är otroligt stolt av Pastra. Hon blev gav och till först och främst att tacka gav en sangskraren och sangaren och en orkester som virkelig har funnit intill det. Tonlägger allt. Härifrån och här till. Nøglunda felagsbakgrund. Alla är inte kommunskolan. Och vi är nøglunda jamgamlar. Vi var näkrar frustrerade tonåringar som inte kunde själva spela fotboll. Spelade vi fram. Spelade Erdalt till smådrängen. Det var obarst en Erdalt. Här spelade vi fram. Och vi nyttar inte den. Så tar man inte stor att spela fotboll och tar man kanske inte ett han som är det mest framliga och gränsar till att bli kanske något som vinner med socialt tillfälle så letar man era lejer hvis man ska finna något nytt så vi letar till tonlägen. Vi bæger i nej, de ønskes her og mere til det fålen fire der. Kom, sæt og sådan af. Nina, der skal nok lade sig sæt. Vi er sit der. Læg bådjena fra der. Kommer en tur vi med. Jeg vil gerne takke utvarsen for at jeg var spalt detta läge så ofta att vi det blir en hamrande tröttre av det. Du tack för allt det som arbetar fläckavision till det var sannliga just tycker insats och Elis. Du ser gott ut. Att finna papplärar i det. Här uppe sidan där Ranger. Att åter finner du inte spela mer än jag vet inte hur snäckar kort men det då inte så snäckar kort för jag ser som mer. Men att tar som ordentligt ge orkestern till Isak och till Hökne och allt. Tar byt jag efter en halvt öron tjona. Jag är runt i havnen som näcker alla kofänkar. Fuck dig flänna tar vi komma fram vid. Allt när den näckar så sitter vi och karlar. Fick kvar här vet någon. Vi har en hela matras och pars. Vi tänker en affär i skolan. Men här har vi en omkylast. Vi kvar här vet någon. Unko havnadrangener og i røptuse Poll finner Poll var og en ørvuse blåster at vi føreska tonleggapatlen noen årene etter alderskiftet. Mång var korsten i tvøystøve. Skulle de ilskast, etla ipa øksl, etla bæra synsja vi. Her du så har snakva søvur, oppad som ikke tåra i sång. Ta trøyma teg, Apatun og hans hånd. I appetun tjekk rundt og falt i bak for smapat som han sa. For spring og bad, et offer var kunne la. Og bøttene kom og gråtande til å spalle i akt, 2-3 stykker ui. Bøttene kom og ilande, den spalte 4-5 damer inn. Appetun var fred og fred rundt.
Hvis neka flyr for å bo i høtt, ja, og det fornemmer jeg at det nek som gjør en bæg sånn rithundar i det, særlig det føriske, og nekker sånn donalig tonleggeren vi det her. Det gjør en sånn som flyr for å bo i folket, det ikke folkslig, og ikke forstendig da. Du spiller ikke for folket, du spiller for deg selv og den akademiske vindfolk. Man vill ha en mening fram. Och du har 30 minuter som långt när en sant. Så måste du överdriva sen. Vad känner du till bulten Poll finner Poll? Jeg har ikke hørt om det. Forfriskende. Jag känner det inte, nej. Vi visste att ungen Norrland torrde att färre nå ett område, och så blev det ganska extra spännande. Ja. Men då väl. Stuttliger. Mer damer väl Poll finner Poll. Humor kan ikke du kan prøyta verden av humor. Vemmeliger. Jeg hadde vært gåer. Faktisk er det genialt. Det var så här fredje, fula texter sätter samman vid violin och penon miljö som tonläge. Min bästa viner homosexuell. Han atlasar bitcha det spänder ut bordell. Och säger till honom i gamla per. Det ser jag att han bussas vid just så skumman Allt som går vi och det var ju rättliga fullt och men så ända måste man bara flämna och ivgöra sig. Sorry, jag sa this swing. Men det pojna så till fram ser att du ska du in. Och vad det fänger där man ser att han står in. Så det kan inte vara mer att inte höra. Det står här att det här Goa Sanchez som melodiska och där här är en förnuft att han för det så det rättligt infantila som där här utav texten. Lät fisken komma till mig I gerjan till vojn. Så dräcker mig med han och ikke ett lät till tøyn. Hej Neptun, kom vi flere recepton. Så jag kan stisha. Det är en blandning av häpne och till att vi tar vad två goda sangskrivare. Här är svim ju kujtje och I takt vi är någon valser. Ja, vidare framme så till nere på innan och läget är framme I skott. Jag har funnit fäder av 4 unga damer till 15 år kommer av Sandøyene och för första för I sommar har varit här varit av paddle vid en bultje som tar kallar för popcorn. Hur ser det ut? Jag är Leila, Johanna, Lilian, Elin. Men isen stort litt om det vått. Snabbt sig någon det mettelen så färra ett lav sted. Kjalt derfor ser jeg verkligen någon annan vi går om det. Fyrste verelige jente-popbalkeren styrer på at fyrste under 20-aldene. Popcode vera vi korsnevntar som der føresko Spice Girls. Tøyenar gåvar, og I 2004 folketallet av fyrsta sinne færg opp om 48.000. Vi og tøy alla I 5.000 flere enn etterkrepp på årene sløk 20 år framan undan. Bjarskjegna valtar og stor og vajen tøk vera tøy tidsen. 20. april 2003 stevner Nutja Stasølia Norrøna inna Havnarvann. Smyrelein hever hatt langt og fyrste årene, og det bøter ikke om støvene flaggskipet året etter renner av land I havn. Og at 3 sinne renner Norrøna av land. Norrøna hever finnes skea til så vi under ødelen omstående. Her og liker Vestersøyen I havn her under Naudavirsen under Nutja. Gå så alvarsamt til til var et ankjønne løtene. Vi vet at hun er tid 20, et eller annet av.
av målen hinne veien og hese veien. Og i 2005 får vi et nødjan smyrel. Spenningren stårer, tar jo lagt ved rett og krampatenka, men gå løta gonger har en porstret til gongofølse fast av virka. Og vi får eisne nytt føres flåfela. Og i 2006 fer Faro Jet kappast av farjarotene ved Atlantsflåen, men eventyr stokkot, tog bare holdt der etter færre være flå, gav fela i skarven iver. Det enda helt galt. Jeg har jo hævet modeller ind fra hele verden, fordi for mig var det vigtigt, at Færøerne i det her show på en eller anden møder downtown New York. Større etne og i hangaren og nivavon hava klappnasnidjeverne Goron og Goron, som av alvara få luft under vansjonar og gjerast eitt sterkasta føreska brante og hamsmarknaden under 20-eldene. Karl Johan Jensen har skrivet en bok og på iver 800 søyer her personsgalleri beget helsterst og rukt. Boken har fotnoter som næren blivet til heilar stutsøver, og i frasøknen mange imisk støyle. Og i 2005 kommer Drykkvasta skaldsøva vi stista heite som skriver i fargen. Og kallast mørsteineren som Karl Johan Jensen har skrivet. Vergen så ødelesan av tamp, lesteren ikke enast Drykkver, men eisne torskilder. Jeg tror jeg sier at å tøtningar mesta prosaversk og føresk og bokment det senaste 30-40 årene. Det er alltid jeg kan si at han er. Hvor sier det? Det har vi så mye, nu har vi själva finns en ekve føresk og bokment, jeg lyser så å si alt som er kommet ut. Så jeg kan 12 år gammal eller her alai, og jeg har jo rettelig nekva samveta vi. Og jeg har heller ångar aner at jeg gjør med minjen i Anki langer avførst, og i 2006 standa italsko heimsmeisterne i fotbollte av Torsvøtlen. Italia stender til å vinne 2-0, men så skjer alt i Gallerop. Mål, og her sitter Balteren! Vi tar og skårer 2-1! Nu skal vi bare skåre! Hatt det et flott allop, et kjøtt allop, et vitalska verjan hos Vel, og så var det jo bare at få han balten i kassa. Jeg var ikke hos Vel, det var et omedelig godt innlegg som man sa at det var kjøtt at jeg rekte for å få høtt Johan. Og nu vaknar skärren av Olvara här i Torsvallen. Høtlen i Trondheimsveie kokaje og i Atlantic Music Event halvfinalene i 2005. Det var atmosfæriskt og lekkert, og jeg halte det var akkurat at tøyene som der 8 var. Det en bølger som hvis omstøvende hadde vært rett der. Det finnes en god plass at man salarstøvende hadde med øtlen hever i ordan, så kunne det komme utrolig lengt. Det var gåer, det var helt også gåer. Det var en spännande balkor som toppade i faktiskt 2005, och det var vi i priden här och hade 8-9 till det bästa sättet av sankon och var det mest vidkommande och spännande balkor. Säljer vi sanchen Forever and Beyond som jag tror. Hovas der ikke spalte seg vujere til stor- og gallafinalen i Norrland til Hunsenon, taktist Maxel av være balkeren, som mest av ötlun runarbant ungdomen og i höllene. Så generellt vill jag kalla det för rock. Alltså det var nog här rock jag började vi metalltonlager till tojer. Men då så vi blev mera melodiska känsloborren rocker. Havna balkeren Maxel var en av mest spennande nutjobalkonen i fyrjon etter alderskiftet.
Sommer av limen hadde Arne 4 spalt sammen i bolchen og Happy. Nu man av der seg av Nutsjon og la du annan begv. Til 2001 sette vi dere sammen etter og det som gjør det en pakt så innan middelen vi ville at nu skulle noen ting hente og vi skulle ikke bare være fastlaster og i øverlokalen vi ville ut om landavtaler og gjøre tilfærdig ut. Manglat här för den då syndrom ner här av kanten då. Ja, det gör det alltid. Firmen Chamakrel är för exempel Backstreet Boys. Fåarmanningar åtte så väl av eknon tillfärde som makrel. Jamt og samt var det nødtjer Sanchez skriveier, og årene fra 2003 til 2006 lett bøkkerne fra seg trutjar fløver. Det var som ofta så løs at Rasmus kom vi en grundidé, en riffe, og heida vi inn i øverlokalet, for vi så arbeidet ut fra tog, og jeg skriveier med en person av teksten. Høvesmævren i Makrel vært han gav av gitarspilleren og donalige sangskrivaren Rasmus Rasmussen. Så han var et talent ute av vanlige, ordentlig størst talent. Begge som lesmyr, men ikke minst som gitarløykere. Rasmus var han som skriver et online og han som skapte uttrykk. Hans gitarspill hei alt av sier om den. Hej en helt särskild tona och var det melodisker och alltid han som personer han hans personer ska in i jugna så gitarrspelare han var bara en dramatisk gitarrspelare och en dramatisk person. Det var bästa gitarrläggare i kväll. Det är Rasmus Rasmussen! Mega fett. Wow! Shit, man. Jag vill först och främst tacka henne Limno som spelar vid en bötche som heter Makrel. Vi startade stola med och vi rörde gå med och alltid sagt hej Rasmus, det är så gärst rörda fatt så har jag sett på gitarr med ja. Jag passar. Ett som jag vill säga det är att i världen i det är list att se tydningar mycket ting. Till nekfolk som lägger nekmar pengar än i uttryck och i folk och i det som är gott. Så vi går och beförjar, vi går och list och vi går och kan annan och ha ett gott kväll framöver. Tack för det. Ja, jag ställer jag till och Rasmus Rasmussen. Blues-tonelaker som Little Sivenja i fyra i Farjon var brottlig og oversta brettan i 2005. Go Blues tog og Atla Bolle, tog i 3 og igjen vann tonelakerkappinjena og i Stora Atlantic Music Event Galatiltasjon og i Norrlandehusen i 2005. Det är väldigt spännande att höra en föring ordentligt dedikera sig till bluesgenren.
det hade det inte kört. Driving around when my limousine. Yeah, I'm drinking so much whiskey like no man has seen. Oh yes, I'm gone. Yeah, baby, I'm gone. Oh yes, I'm gone. Yeah, baby, I'm gone. Avvaksen i unglingen under kopplen og vi sprøklott om torregleie vekkirans. Han 8 med over en Nuccio Blues trio i NM, spiller gitar og synker sina rekno sanger. One Debes ur musikalskare familje i Havn, papen Per var kjent ur bøtjen om Cream Crackers og duettene Debes og Petersen. Og i strøy vi Toja Rock og det som jaunaldrar fjeppast opp jo i, kjøver Ones jo i kast vi blues-tonleggen. All min background, alltså att familjen som var det lusta efter Doors och Jimi Hendrix och allt det så till att det blev blues var också så att ta la sin rekord. Ono kanske räknas sig. Han är en sån lone ranger på något sätt. Han definierar sina spelregler här som han är i så. Det är cool. Blues är täliga som ordentligt hört. Det var skadda som. Det räcker fast nu aldrig. Det var det inte där i början så var det lugga som man sände det att ta lite i shoulder eller något va. Say I never loved you. Hope you know that ain't true. 8 med over en onker, hever han røyntarmenn at træt seg i Bøltjenon. Rekvi og Rekve og Arnold Ludvig letja sterskan bort som trommo og bassspelare. I'm wishing that you were here. Tar så öljande så Rekve vi sin trommespel till alltså till ett univers alltså och så Arnold att trät Eisner som Eisner vast han gantar Eisner så tar bara samman så det man kan nästan bara ha tar. Spel og framførsla til Go-Go Blues hever vært sannførende i AME-finalen i 2005. Tog det gjør de etter at nå dømer ikke mån, at gittaren ikke stemmer jo som han åtte, tog det byrja av å spille. Så spalte bara, blev bara via spela, runt jag bentas den ena strungen i center tror jag så att det var center i stämning. Och så soloen så stämmer jag lika så tog jag en ackord så stämmer jag. Det här är så Jimi Hendrix gör så bra är bara det man kunde ta också bara nu tar vi tappt alliga. 50 years later, lying on my bed, in the room of loneliness, which was never said. 23 utländska domare har valt Go-Go Blues. Jag minns kväll efter ta mötte Terjan i Kaffe Natur. Ta skulle till handlägga som spela ett hit nu som han gör firmar. Så det var en sån det var capping, deilig capping innan huset med lacken så. Jeg er ferdig å takke hjertelig for hos i Arne, jeg har vært her. Og jeg annes gjør så vel, her Tryglander til Tinkanes, her vi første dag. Vaktarskiftet av brunni i Tinkanes i 2004. Nuch ABC-samgånga løser Kolsilt og fullveldesamgångene av. Det er veldig en lettere råver, men også skulle så rockvann
og vogn mun at åralegi vil godt, og at semjan innabora vil god. Johannes Eideskort og Januar Flotjnon vil under kjølagmøver. Vyerskiftene førjer og Danmarskar i middelen, få han jo innan nødja vent. Og i april 2005 skriver Løkmøver og danske fortsattesråherren Anders Fogh Rasmussen under en iverløsning om å sette utgjelte en ivertøkkelov. Det er den største nyordning i forholdet mellem Færøerne og Danmark siden hjemmestyreloven i sin tid blev indført. Samgångoflokkaner kalla ivertøkkelovene og utenrikspolitiske heimeldarlovene et frambrott for førjer, men anstøvan skulle der være sambandslover. Du skal møde dronningen i dag. Ja. Glæder du dig til det? Jeg skal hilse på dig. Vi har malet husene. Og godt asfaltere og noget, så. Hvad vil du sige til dronningen? Jeg siger bare goddag og velkommen. Det vil jeg være hele. Jeg ved ikke sige for mig. Støvan gjør spent, tar vi Margrethe drottning og huskjennere vidtja i Færøen av somret 2005. Røvan som drottningen helter av gallakvölden og i Norrland i husen, ferilt og i Høgna Høydal, formann og Tjåvelde. Her tåsar Margrethe drottning om til at Danmark og Førjar har samtidigt ivetøk og lovnar. Denne vidtgående nyordning afspejler mere end noget andet de nære historiske og kulturelle forbindelser mellem Færøerne og Danmark. Den hviler på bevidstheden om den fælles respekt for de grundlæggende værdier og retsprincipper. Der er et væsentligt element i den følelse af samhørighed, der knytter os sammen i rigsfællesskabet. Det har været også et min mening at jeg har længt domar og har rangat hjem. Altså, du siger, det var Anders Fogh Rasmussen som er i rasjordene. Eller hans har embadsfolk. Det er ikke okjent. Jeg vet at drottningen helter allmänna røver, at eisen vil være godkjent i statsminister. Høgni Høydal hefur avgjørst at han lottekur ikkje meira og i drottningavidjanene av hesson sinne, og vi utvarpe fyrir kvöld sier han at han fyrir senda motmæleskriv til Rujis ombøye. Alltså Iver hon hentan här Olva-gentan som då så är det väl vara etnisk och täcka man hör det först naturen att hon synker och jag kan henne tonlägg. Alltså Iver är särskilt talent, alltså särskilt sångtalent, helt exceptionellt donade sångarinta. Jag vill säga att det är sånt ju i Danmarks Radios Big Band. Här de synger amerikanska jazzstandards i Big Band arrangemang och jag hade inte hon över annars att hon gör, men sounds amazing då är det. Alltså man sänder regret så bara att det här är så lätt ganska musik att det är något som allt skilja och hon bara gör det bara. Ja, men hon är ju ett gospel nå talent. Det minns först för när jag arbetade som vi i samband med en utvarflöv. Alltså det var helt otroligt den här gentan vi ska vara där. Var blä ung. Alltså det var otroliga färdigheter som man säger i Danmark. Som hon hej långt ta som jag var offern nu alltså. Och så tittar så på munnen. Gör du så kraften går fra här till halsen och det är fel. Måste öppna lite mer. Sankor det är nog med en utbyggning. Det är nog det som jag kommer att leva av. That I saw a man brought to life. He was walking around, he was dignified. He showed me what it was to cry. Shouldn't be that man I adore. Jag sang nek och lärde sanger utan att eller lätt och kött och man domte väl att stanna fram i spegeln och synka vi har bust som mikrofon och sånt. och jag sang ofta till familjevarsler och
då stod på en stol eller short och sang. Och det så väldigt är en skola alltid. Vi det har lärt en som synker det har gått. Och till rätt. Ja. Det vet jag något som att vi röna sig som tonlagare att det är vuxen. Stod till greppa. Vi skulle hämta. Så här är det. Vem vill jag tid vera? Ta tid vera stå. Så jag har minner från skolan här i Gött och till Batnaskolan. Här är jag inte hemma i skolan och steka av och sett mig en stein och skriva en sang och så det var väldigt tulligt att jag började lika som att skriva lö och här den här drömmen om att vara tonläkare. För jag visste inte några övelser så jag stod till det. Det blir bara det. Så tänker man först stretch ordentligt väl ut ja. För att lösa allt vart. Rempa så här och så rätt. Så tänker man se så stort lite hål. Det ser så här snett ut men det kommer pröva studera så här visst. Plä. Så allt lossnar då så plä. Så alltid ifrån jag klarar till att synja. Nu skulle vi hitta kanske sent mig. Okej? Så får jag göra kloster upp nu. Äta bäckbrama mot i aina toko. Och fra pappa söjnom fick konkrus. Eivor Polsdøtter 8 år gammel og hesar i opptøkene. Vi skal komme inn på vårt hver samstånds. Hon og vinkkonan Petsy Tvørfoss og i eisene Gjørdes kjent sangkvinna Sætne det til sangopptøke i Udvarpenon av varet 1992. Terboar og en tria vinkona Arnfrøy Lutzen og i eisene kjent sangkvinna av ideen hilde nek saman i oppvøksten i Gøte. Vi platt var fylltjast och vi kunde gott säga att han då det också hjörn och så sjönk vi då och i ratten och då vi älskar att sjunga sen. Eivor vann 13 år gammel sangkappingen av Orsens sångrød, og så var det bo etter henne hvor jeg kvær. Foreldrene gav henne lov å synge av i orkestron og spalte til dans, hovast hun bare var 14 år. Och ifrån att spela vi med till Anna All That Rain och tar spalter runt till danser runt färgen. Och jag färrest vitt av imon och just nu öron som dansbölkon. Och alltså jag alltid att mamma var vi mer ofta och tyvärr omkring annan vuxen vi. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you will. Det langt og i virken og klikkheis av Arenon at Eivor leter fra seg først og egen utgavene sammen med bøtjen og Eivor i. Hetta ein fløva som ferast fra Voisesangon over Kinko og síðan til heimasmuja i løeisene. Av fløvene 12 imisk lø, helt fra tradisjonell Voisesangon til mer moderne jazzkjent lø. Alltså mer damer otroligt väl jazz. Och det hör man också av flöne. Alltså det som lö som är också jazzot. Så jag alltid en sån blandning av teamiska ting som det är. Smult her prøyer til La mi øyen børst av tær I satt meg oppi i hase Her var og adler horanar Smiltrar i lase Her kom og adler kjettlingarnar Og man i dalen djupa Eivor spærer seg ikke som sangare. Hon synker kvarst om Anna vid Clickcase, Ivory og Yggdrasil som spelar etniskantonleik. Røtten fær ikke nøy over kvildene, og så lojante slutast ratarbantene. Sett bare høyde, og så anda inn. Og i 2002 fer hun av sangskola i Oslandet. Her fer hun fra lærer i rattarbrukjen, og i jazz og klassisk sangteknikken. Så var det en tid när jag kom, och hon kom i timma att
þá leiðinni svolítið illa, þá var hún búin að syngja mjög mikið og frá því þetta var svona millið þess að ég kom í september, oktober og svo aftur í janúar og hún var búin að, já, hún var bara þreytt og ég heyrði það á henni og ég sagði við hann, nú verður þú að hvíla þig. Tar man tränar vid tajmen, då ser man ordentligt hur snäck man hur att lära. Hur snäck man manglar att lära. Man blir lite desperat att lära mer och mer. Det blir flere och flere som lærer, og kampen blir så sterk og intensiv at man må være meget god til at komme frem som sangere i dag. Eivor den støvått leitande listakvinnan. Hon fer forviten öll mörsk, tog anki han i obbikommande. Hon krever korsene nekve av seg sjálvare. Listarlige integriteteren han i heilaver. Jag har aldrig lyckats som haft en plan om att det ska göra bärhet eller bärhatta. Alltså jag har alltid haft en eldhoa för townlight och ett förvittne. Det har vi Eivor med man och barn, Human Child. Eivor Polsdotter var kosen bästa sangkvinna till Planet Awards heislönnar var i Handajar senaste lejakvöld. Kjent ásins i flokknum poptonlist 2003 Eivor Polsdotter. Eivor viurkjent sangkvinna. Hon hever vært kosen årsensangare i Färjön, Islande og i Danmark. Og i Danmark var hon flokka som folkasangare, tog at hon eie sunge vid Big Band Orkestren og Danmarks Radio. Og i 2013 var hon innstidla til tonleikavirusløn Norrlandarasens. Stories, tell me stories before I go to sleep. Is it funny? Is it sweet? Far, far, far away from here. Teach me. Jag älskar att utfordra mig själv. Men då har man öliga väl inte följa mig allt för trygga ut hur som jag gör det. Och jag vill helst inte entertäcka mig. Jag vill gärna växa som tonläkare. Och det har vi alltid vilja. Det har alltid varit min dröm och min större drömmar. Att gå så långt kan man färra. Det är så jävla mycket möjligheter. Eivor Polsdotter hever valgt at genga helt nødjar leier. Fra folkatonleisjonen og til bleidara popenon røyner hon nu eina nødjar sjankro som hon sjálv kallar fyrir indie rock pop. Utan mån til hos vi kallar dem, så støyleren våren herrare, råare og myskare. Jeg har alltid helt det at Eivor har vært best da hun vil omringa noen reella sterskon personligheten, tonlistelige og annan hatt til dem som klikkes. Her er Tiril og Jens og Høgna og alle tar som er i bøtjen her rundt om seg til at peisa. In the water, crystal clear, on the earth and in the... Eivor Polsdotter heldur til å være trobult å sette åra, hvordan hennar nødje tonleiker skal definerast.
Men hon lovar i ödlom förron att hon framöver för att larma mer än hon hever gjort. Ta hon missvikommat för mig. Det tar ju hon släpper för neck, jag cyklar sin egna check och det blir för hyggligt. Och vi är någon larmande Högna Lisberg av trumnon ser man vi Mikael Black av bass och Benjamin Pedersen av gitarran. Vinkar Ivor nu en tojarskaje farväl. Du gör till en så live-samling på en jul här som samlar samman allt. Det som jag har gjort, det är sista åren och det konserterna som är upptäckna och jag vill till lyckas som samla det samman så att det lyckas som sätta ett litet punktum för förstående och bygga på ett näka nytt. Han kära varrar, blätar och blöjar, fackrar i Harry, aldrig mer bojar. Och ångan till mötte mer tunga så mjuk, eller är det bara måste sjuk. Senasta sommar giftest Ivor vid Trønde boa sinne. Trøndur fastaisne for townlike, omframt at skriva sin egna townlike, hever han nesten haft en tøyande leiklota i utgavene Room til Ivor. Men hvordan det samstarva vi ein som tog eisne liver saman vi? Det Ørvise. Det Ørvise på tammaten at man kanskje man arbeider sammen alla tøyna, så er psykisk øsne, og för mig det var öliga god sparring att arbeta sammen med honom. Han är givet mig och färdligen ägg så och i mina chansskrivning till att han då väl att göra mig god kritik. Och han då väl att säga tingene utan att det blev frätör. Mot hjärsta till brann arms och eldur och kjaft om luften vär isa kallt så varmt och med tvinnar höjt och händer. Tekniskt är den helt fantastisk. Men hon dår att det var förvalta sitt talent alltid. Och efter hånden i resten blev den också habil sangskrivare. Som morgonen kommer till attor är vajt. Min perla, min dyraste skattor är vajt. Som blommorna skulle vid sprätta och i rosande vitlöjse detta är vajt, är vajt, är vajt. Älskar ju mig. Det som vi tar så ofta om, det är vi att hon har omgått just crossover från kultur till pop kan man säga. Jag tror inte att det är bättre ekonomi i pop än det är kulturen. Så här är hon center och en sån hon är mer i kulturdepartement än hon är i pop department. Hon har inte haft på samma han har jukt någon brott kommersiellt. Island har hon haft det men inte Danmark för exempel inte kunna komma här till. Och det kanske kräver en form för insnäring out och att han har mer utility and konst för kvar. May it be the shadows call will fly away. May it be your journey on to light the day. Det är en öliga stora månader att hungra efter att männast och bliva en god tonläggare och att hungra efter att bliva världskänd det är två öliga imisk ting och det var alltid via öliga nekmar som är att det förvittne och det att växa att du gör.
Sunne kvalt, jeg satt i Kjattlaren Stamen her i studiet. Knappt jeg stod en trutje dranger, eller 4 dranger, og skulle inn. Stamen her lå der med studiet, og Stamen spurte om jeg ikke bare kunne ta der opp. Det var ikke være mark no limits, og så sånn 13 år gammel drangeren som ikke være tight og lassen, som bare være... Ja, han er energi for trutje mennesker. Først for når jeg skilte til via kort, og man kan klare trutje toner, og gjøre en akkord sammen. Da minnes jeg ordentlig vel. Det var så her et eller annet, jeg fikk gasserholdt alltid. For meg så handler det nok snakke om at det skal være en søve, at det er noe som jeg vil deile, noe som jeg minnes, noe som jeg kan fortelle, lukket så lett som man minnes den første dag i skolen eller et eller annet sånt her. Det er de tingene som jeg velger at synge om. Han tror vel at jeg bruker sånne lusrøyndereisen til tekstskriving, og han er eminent til å sitte dora sammen og få løpårsur. Till kvart så är melodier eller text som kommer först till idén, alltså hur ska det till sövan som kommer först, och så kan man sätta sig ner och skriva det då man vet vad det är man vill fortälja. Jag vill alltid titta avstånd från att vi mota aspekten och vi tonlägger det gör ju en. Og til eisen er et slag og drøy meg som for meg at være senter måte som kanskje er til rette og til cola eller så. Teitur sparska i horn ut til alt kjøtt håndlagpaddelen vi åpna 4 åkken føringar. Ungen er gjørst av han på handamaten. Jeg fer ut og genge inn i høvesetet til Universal og sitte seg i stål framfor stjøren ned og forhandle seg til en kontrakt. At mætaste utgavefela i heimenon tog undersøkt vansjabreie unganføring som ungansang har haft av hitlista i utlanden var hilde av regndøve. Hey mate, we are just leaving Manhattan. Yes. Cheers. Teitur just brottlig av imenten av The American Dream. Fyrsta fløvan, Poetry and Aeroplanes, verur skjelt Atlanheim og Fergås Gosmal. Teitur sastu i CNN, MTV og VH1. Han fyrra konsertfyr i USA og Øren London. Eisene samma vi hemsnavnon som John Mayer og Susan Vega. Hi, this is Teitur, and you're listening to member-supported Brookdale Public Radio. Teitur is going to take us to All Things Considered with another one from the new album. Oh, I've been haunted by this old ghost before. Ja, det var veldig intenst. Nekv arbeid. Og altså, jeg vil si, altså, det jo egentlig enda, men det var på en annan måte at man var nekv yngre, så orskar man kanskje ännu bättre att spela tungt, ännu bättre att färdas och uppleva ting. Men så tar man så kommer till
Berlin för 25 för så är det ju inte lika spännande ja så det bröjdes sjönde men ja det var en öliga aktiv to en spännande ting som man lär sig som man rör för första fair. Louis, our stars no longer dance. Jag minns gott att jag började spela konserter så var det ringt till mig att synka vi öppnade ögon nästan och det var mer så ser på allt det. Så lär man sig så att insåg att ja men är här för att spela så för att göra folk och man kan lugga skott sätta sig in i situationerna och vara öppen i för det som är här inte så det går man sig men nettopp att bli avfallt in. Det stått för i Ålasöke 2002 att tøyende berast at 25 år gamle føringren hever skriva sattmålan vid Universal Records i USA. Det sjálfur navnfremme stjåren i heimsens største platefella, Doug Morris, som skriver underplate sattmålan vid Teitlassen. Anki verður sparst og røynte noen av få føreska singer-songwriteren fram og i fremste røm. Heimskjøttene framleieren Robert Hein stjøtnar opptøkene til første utgavene. Titer skriver sjálfur allar sjangenar from utgavene Poetry and Airplanes, som kommer av Hamsmarknaden og somret 2003. He's one of the really, truly original and great young songwriters out there in the business today. And I've had the opportunity to see a lot of the really great new talents on the scene, and he is really one of the best that I've seen ever. Det var förväntat av mig att jag skulle sälja några miljoner flöver. Men det är så en kallt vär egentligen. Alltså man helt funter så lägger man strategi. Om jag vill vidgöra såla så får vi häsa reaktioner. Så kommer vi till hatta blä. Och så får vi hatta så kommer vi till att spela hästen. Showmark någon. Alltså det är så att det är öliga utspeglar cold business. Det går ut på att sälja produkt. Och det här är ringt vi, alltså det har ligger mer genär så att göra det att jag formar min tonlag efter tog. Hovast from utgavan tja Teite Vecherans, den heimskjente John Mayer, skurte Poetry and Airplanes, vera mittlen besti utgaver senaste 5 årene, så var sølana heimstige ikkje tann som Universal hei atla. Som fralei mistrivst Teiter og i heimsens størsta platefella. Det garanterar det kan för att det är en snilt plan till managern och till agenten att Karataiter har bara i 2 dagar så är så rädda glada att släppa han att spela till det spela en viktig konsert ikväll. Och Eisner så kommer ända när jag har turneringen i august så vet jag att jag arbetar på att få mig som en båt. Jag tror det är spelas. Det heter så ett snilt för att hålla det här ordentligt glädje med att spela konserter och flera sekunder. Honom var listaliga fralse, virusmiklare enn sølotøllene, og a leia seg og tonleitjen etter marknavartreiton bei honom i måte. Men i nokre år levde han The American Dream. Det var forfra, brukte nega pengar på att promovera. Jag spalte vi och nekon stor turné och nästan vi John Mayer och Timon. Det var så 15,000 folk kvarskvalt och det intervjuar att han var stora och det var allt det här var maskineri var uppe att köra. Men det akkurat med etna är det inte ordentligt. Og i april 2006 kunngjørte Teiter at han sagt oppsattmålan vid Universal. What was I thinking? What did I do? Did I do something stupid? Did I say something wrong? Det var tror jag att jag var kvar uppe att borta så inte vi har kommit som min egen arbetsperson så jag den personen som faktiskt signar med är
Og vi var ikke ordentlig enige om hvordan fløven skulle være enn den neste fløven. Samme år som Teitur vente hemsens største platefella Batche, leter han i nødtjomfella fra seg i utgavene Stay Under the Stars. Undertøkan gå og i Førjen og Danmark, her i fløven først vil given ut. You grab my hand and you let me out down the stairs among Saturday crowds. I caught the glimpse of a jealous stare. We stole the night without a care. Sætni heste verur Stay Under the Stars breit ut at her store marknæginar i USA, Kanada, Tyskland, Østerrike og Schweiz. Stay dive. And baby, you don't ever have to see me again after what you left me. You don't owe me anything. Teitur jo en fantastisk sangskriver. Det er ganske ganske styrke fra første til jeg valgte. Så han er nesten god sanger og alt det. Det tror jeg ikke kommer etter her, men særlig sangskriver og til at han får en stil som fullständigt hans egen til. Det är väldigt spännande att han färd han väg. Sangaren og i Teitur hei oknad The Great Satchmo, Louis Armstrong, Jackson og Sigurskonko og Vuja Omland. Louis, play us a song. Louis, the stage is aching for one. Please come back to the quiet generation. We don't have any representation. Louis, our stars no longer dance. Og av nødtjofløvene det ens og av fyrre utgavene, der gode sangener som hotekka lortaran. Det är bäj melodiskt och textligen är clever, alltså det är ju till dust då, alltså det är som så läckert design, det är något som häver alltså det goda klanger han brukar och intressanta tuningar, gitarren och melodistämmorna beväger sig med läckra mat. Och texten ger där också här så det är vitt ute som har säkert häver format alltså. If I say no, if I resist, if I don't give in to this, would it be a lesson or a loss? Den sangren You Get Me, en sanger som min mest inspelade sanger, som inspelade av i Frankrike, Tyskland, Finland, England, Amerika. Sealer inspelade han. Nu skal Celine Dion kanskje inspela han eller nødvendig fløve. Han var via to fløven i eisene. Han er en av mine viktigaste sanger. Will it lead to living with regret? Altså Seal her er så klassiske røttene som nødvendig tog en ordentlig sterk røtt som man hører den, så vet kjenner man atter, ja. Vi kjenningarna trådde ikke hos i årene. Og i Stora Atlantic Music Event til Tætsjnån i Førjen i 2005, fær Teitur videslønnena for beste lean, beste fløve, beste attack utanlands og Orsens Heraklapp. Og i 2006 var rankåsen Orsens Sankar i Danmark, var Stora årlige til Tætsjnån Danish Music Awards. Teitur var ikke kjastater, da han var konsertfer i USA. Ja, men tusen takk for det. Det var overført. Det er ikke råkna vi å vinne, så... Teitur vann prøysen i kapping vi eitner Thomas Helmig og Simon Kvam. Hesen har sett vel mer av fløven i Danmark, og to spurte vi tonleikere redaktøren av Gaffa, hvor han helt at Teitur vann. Jeg tror, Teitur vandt, fordi han har en meget flot stemme, og en meget behagelig stemme, og han er også en god sangskriver.
Teitur rekvelja virkjen hese i årene, jo i sangskriving, av paddle og i opptakuvølnen. Og i 2006 leter han fra seg ikke fargen tverrfløver. Honor førisk, kata hotne, og vi bæra given ut i fargen og i slandet. Handlar nek om å være føringer, om at være utenlanda eisne, om å være havnemauer, og om det synes man skal finne seg i ofta som føringer eisne. Heitar strong til hendes svarsta åtje. Jeg sin forbanna bussur kjemur ikkje. Og heste 2006 kommer fløvan The Singer. Teitur gonger nu under Charleier. Han hever vindmennenar Trond Boasson og Jonas Bloch Danielsen av Trætsar i hesar i Verskatland. Opptøkene vil ha gjort der i Husenon som Ingmar Bergman 8 og i Gotlandet. Så var vi där atlan oktober månad och spelade flön in och så inspelade jag det arrangemangen som vi hade gjort. I always had the voice, and now I am a singer. The audience grows silent when I open up my mouth. Teitur var i fjør kåsen av beste sanger i Danmark, og ommelderne og eisen sera jævlig hesa nuttjofløvene. Tonlega tojarite Gaffa gjør The Singer 6 av 6 møvene i stjøttenen, og ekstra blei skriver at vi nuttjofløven i Teitur kommer inn i tungtveksklassan og gjør honom 5 av 6. Kvært sier han alltid lite lattelista med en sjolvor til ommelderne? Nej, alltså så ska man säga att det är ommäler, det är bara ommäler, alltså. Det är en person som heldigt här, alltså. Men ja, det är nog att sala gå för att det är det. Så först det. Det lägger till mig släppa den ut. De har været i gang siden søndag, men her til aften der åbnede Roskilde Festivalen officielt. På den legendariske orange scene var det færøske Teitur, der havde den prestigefyldte opgave at åbne ballet. Og Roskilde er noget helt specielt, og det er nok en af de bedste festivaler i verden, som siger folk, som virkelig har været på dem alle sammen. Så det er rigtig beæret over, og det er en fornøjelse. Og ur Roskilde festivalen tjekk leien heim til Førjar er spela av G-festivalen. Teitur Lassen og sunnen heimi av Velpastad. Hauna mavren som fyrir 20 åren sojane for etter sunnen dreimi om å gjeras professioneller tonleikare. Han er kommet heim og lova batteriene, og for det første ferie langere tog vil stekkeren heim i førjon drikkver. Det er for at kvila, altså for at skriva tonleik og komma senter i omtreningar. Man blir ikke over det av ferdagspanel. Fjorda alt sjåve utgavan kjall Teite nevnest Let the Dog Drive Home. Av somret 2012 legger han sørst to hand av verset. I'm looking down, I see a city full of soul. Undertøkan 4 Let the Dog Drive Home er god og ommeldende få inn. Sanger av fløvene vinner seg opp av hitlister i Danmark og Hollande, og breska bleiet The Independent hever fløvene som beste nutje utgave av heste 2012. It's a love and hate affair. I believe them when they say you never leave LA. Teitur er leitande tonlistamever i støvare menning. Sett nå Arne hever han sett seg selv og nutjar av bjørnkar. Han har forsket seg iver i den mer klassiske tonleitjen og hever skriva versk fyrir bæg kår og orkester.
Teitur en öle Jarver Maver. Han började som singer-songwriter och kunde väl komma öle längt den vägen. Men att han mer kommersiella vägen. Han väljer att inte göra det. Han ville gänga helt över den vägen och för mer in i tonlagen här han mer en lista med. It would not be true to say I went fishing this afternoon. Det som alliga ångte för ivgvinja med det han röjner att flytta sig för länge från att man går till och det skriva gå poprock-lö. Ta så blir det för arty eller för listalig. Ta hoppa tjedan ner och sånt för mig. Her til sørste utgavan av Teite, Story Music, kom i 2013. Opptøkene av fyrsta sinne gjørtar i fyrjon. Eit førest hole kjenner utgavene, og varskekvar at heimsborgaren Teitur heimkommen. It's gonna sound like something. Nannfremmesangaren, som oppvaksen i havn, hever nå sett seg nere av småbygd og i frisalen omkvarve, fjerst fra Øtlund Størbojar 20. Her kviler han seg mittlen konsertferinar og i utlandet. Det är tryggt, alltså man vet kvar han är. Och det är en större kontrast till att alltid vara färdas i Storbyen och spela konserter, är frier. Och jag har alltid ett sorts behov som jag har byggt upp för att flytta hemifrån som 16 år gammal. Så alltid rejka som jag. Så får man ett behov för att det är också som man vet hur det fungerar. Och det här man kommer från, här, det följs liksom rätt att det är här på Tammadan. När man börjar så begynner man att få aha för så ser man olika relationer och som kanske inte fänka med vi ser ju konkurrenstan. Börjar få aha för funktion och så. Well, my sweet Josephine, are you still racing stray dogs across the old stream? My neighborhood queen, are you still kissing cowboys to cry, Josephine? Halva ölt etter at Freie var satt til den folkslige rytmiska tonleitjen i fyrjon, må sannast at tonleikaløyve stender i Folkronblåma. Og havast vi nu i 13 sendingen hava lust okra rytmiske musikksøve, så hava vi kortene bare skumaroman, så rikvismykje i tilfære. Vi får at enda hetta Haltrusjara skaje, at du stegje her i alt byrjeie, her av Svinaritsje og i havn, her i Slåarner, Simme og Thea Kamarnon hava sina røtter. Til versta langur tjåna, nu ta vel og sang, nu svunnet tal husjån bjærstan. Minnes du da du var tjammer, alt var så godt som det var, I have långstät i tär. Minnes du den dagen vi klär, och vi